Då har vi kuskmatchen igång. Vi har tappstart för nummer 10, Habergs Classic. Snabbast ut nummer 4, Glacier, som tar hand om ledningen. Före nummer 5, Cheva Jettorp. Men i ledningen, nummer 4, Glacier, en bit ut i banan, 7-1-2-win. På innen även nummer 1, Majors Amor. Sedan nummer 3, Spectre i andra spår. Men nu är den första svängen, ledning för Vilma Karlsson tillsammans med nummer 4, Glacier. Får nu nummer 7, 1-2-win utvändigt. 500 meter på 1-14,0. I andra utvändigt nummer 5 är Cheva Hjärtorp, sedan i andra spår 3 Spectre. Som trea på innan efter en liten lucka, 8 Been Dragged Around. Därefter sedan i på innan nummer 6 Iolit. Längre ner i andra spår 2 Gary ST, på innan 12 Karen Victory. Avslutar fältet gör duon 10 Abergs Classic och 9 Harry River. Vi varvade på 1.15,3. Vilma Karlsson i ledningen med Håkan Borg utvändigt. Det är 1-2-win och Glacier som bildar tätpar. I rygg på ledaren Conny Gustafsson tillsammans med nummer 1 Majors Amor, andra utvändigt för Thomas Sandstöd tillsammans med nummer 5 Cheva Hjärtor. Tredje utvändigt för Kai Jönsson tillsammans med nummer 3 Spectre, som trea på innen Anders Kihlström med nummer 8 Been Dragged Around. Då stöter Bengt Olsson från kön tillsammans med nummer 11 Far From Over, får ut framför sig nummer 3 Spectre. Vi kommer till 1500 meter och placerar dem på 16,5. Då ökas tempot där fram i ledningen. Nummer 4 Glacier rycker undan när vi går in i slutsvängen. Faller tillbaka gör nummer 7, 1-2-win, fram som tvåa nummer 1, Majors Amore, som hakar på ledande nummer 4, Glacier. På gång leder ner nummer 3, Spectre, därefter 11, Far From Over, 10, Habergs Classic. Men när vi kommer in mot upploppet, ledning för Vilma Karlsson, 4, Glacier, som har grepp om det tredje loppet. Här kommer det andra spår nummer 1, Majors Amore. Längre ut försöker de i alla möjliga spår, men det är klart grepp där framme med hundringen kvar för nummer 4, Glacier. Som har många längder till godo, och den sista mittimå så blir det klart. 4 Glacier. Diskvalificerad nummer 5, Cheva Hjärtorp. Följden klar ifrån det tredje loppet. Här segrade nummer 4 Glacier och Vilma Karlsson. Tvåa blev nummer 1 Majors Amor, Conny Gustafsson. Trea nummer 10 Habergs Classic och Paul Robertsson. Ordningsföljden 4-1-10. Glacier uppförd av Stefan T.Z. Melander HV i Enköping. Det är Jeanette Årman och Rickard Risbäck som äger.
Det är Jeanette Åhman som tränar hästen och i sulken satt Vilma Karlsson. Jeanette Åhman och Rickard Rysbäck äger Glacier som tränas på Jeanette Åhman. Vilma Karlsson körde till tredje raka segern. Men hon vinner en körsvensk match mellan Åby, Jägers och Halmstad. Grattis! Tack! Har du någonsin stått under 2 gånger pengarna innan? Nej, det har inte varit många gånger i alla fall. Hur är det att köra en favorit? Det är väl såklart lite press, men hästen var bra så det var kul. Vad visste du om hästen inför loppet? De sa att han var bäst i ledning, eller har gått bra i ledningen och skulle försöka komma dit och då skulle han nog vara bra. Hur stämde det? Det stämde väldigt bra. Hur lätt var segern, Vilma? Den blev nog ganska lätt. Hur kul är det att vinna travlopp? Det är väldigt roligt. Hur många lopp har du vunnit nu? Det var 6:e i år, så jag har nog vunnit 9, tror jag. Är du nöjd med 6 segrar i år? Ja, jo men det är kul. Vad är det man utvecklar som kusk då? Ja, man får mer rutin och kör olika hästar. Så det är kul. Stort grattis. Tack så mycket. Jeanette Åhman tränar, Vilma Karlsson kör Glacier. Straight from the top.